Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag pratar vi empties igen. Ännu en månad har gått och det är dags att prata lite skönhetsskräp. En gång i månaden, eller så ofta som jag tycker att det behövs, så gör jag en liten sån här empties där jag pratar alltså om mitt skönhetsskräp. Och i slutet av året så kommer jag visa er allting som jag har tagit slut på genom hela året. Och den här månaden trodde jag skulle bli en sån som jag faktiskt hoppade över. Men sedan var jag i duschen idag och insåg att det blir nog en hel del i alla fall. Så, jag tänker helt enkelt att vi börjar. Och vi börjar med några av de här duschgrejerna. Det första är Moroccan Oils Hydrating Shampoo och Balsam. Det här är 500 ml, det är jättelite kvar av balsamet men inget alls utav shampoot, så jag bestämde att det fick vara slut. Jag har börjat testa nya shampoo och balsam som inte alls har funkat för mig. Så jag är på G och köpa någonting nytt. Har ni några jättebra tips på bra shampoo och balsam som är återfuktande utan att tynga ner håret, så skriv det här nere. Jag gillade de här jättemycket, det här var jättebra. Men jag tror att det finns någonting ännu bättre för mig. Det står for all hair types, vilket är bra. Det är inte heller några sulfater, fosfater eller parabener. Och jag gillade de här super mycket, men som sagt, jag tror att det finns någonting bättre för mig. Jag gillar dock att de kommer i stor förpackning, att det finns det, att det är möjligheten att köpa det. De finns också i mindre. Och jag tycker att de här har ett bra pris, ett lagom pris. Det är inte superbilliga, inte superdyra. Tycker om de här, men som sagt, jag tror att det finns någonting ännu bättre för mig. Jag testar just nu Iduns. Shampoo balsam funkar inte alls för mitt hår. Mitt hår och framförallt min hårbotten är galna just nu. Så jag är inte så taggad på att fortsätta dem. Men jag kommer beställa någonting nytt, men jag vet inte riktigt vad. Men I love them, these are very good. Men jag tror att det finns något bättre. En annan hårgrej är det här. Nu ska vi se om min fokus kommer tillbaka. Bara där har vi det. Det här är Budgies The Supreme Moisture Boost for Thirsty Hair. Det här har jag pratat om på min Instagram framförallt ganska många gånger. Det här är lite som en mask för håret. Det är alltså Repairing och Strengthening Deeply Nourishing Oils plus 100% vegan. Och det här är Budgie, finns på Kix. Det är ett nytt märke som har släppts nyligen. Jag har fått ganska mycket från dem i press. Och det här är ett utav sånt. Och jag gillar den här. Okej, det är ungefär som ett balsam för mig. Det funkar bra, det gör håret lent och mjukt, men inte tillräckligt återfuktande mot vad jag gillar. Däremot att när jag har känt att mitt hår har varit extra torrt, till exempel vi var på badhuset 2 dagar i rad för ett tag sedan, och då var mitt hår extra torrt efter allt klor, då hade det här lite som en liv in i håret. Alltså att jag tog en liten klick efteråt i topparna då för att ge tillbaka lite fukt. Och det funkade kanon bra. Och sen låsa in det med olja då. Jag brukar använda den här som ni vet, Lansas Keratin Healing Oil. Och den lägger sig liksom som ett lager och trycker in allting i hårstrået. Så att jag tycker att det här är en bra produkt om man har lockigt hår som behöver då ha lite fukt i håret efteråt. This one. Den är okej. Kommer kanske köpa om senare i livet. Jag har tagit slut på ett till sån här hair volume tuggisar. Jag bestämde för att sluta käka de här. Det är 3:e månaden nu som jag går igenom de här. Och jag har inte märkt någon som helst skillnad. Och de är inte superbilliga, så att jag kommer inte att använda de här något mer. Men jag ska börja käka de här för naglarna som jag pratade om för ett tag sedan. För att sen jag slutade med dem har jag märkt en stor skillnad. Så att de ska börja käka igen, men inte dessa alltså. No good. Jag har tagit slut på ett body butter den här månaden och det är The Body Shop body butter givetvis i min, en av mina favoritdofter som är Argan Oil. Jag har öppnat en ny redan, det är, jag tog Shea den här gången och jag har en sån stor, så att det inte ens är säkert att den kommer ta slut till nästa sväng. Det här är ju originalstorleken, men jag har en sån jul edition liksom som är dubbelt så stor. Jag älskar dessa. Den här Argan är så jävla bra alltså. Den är deras mest återfuktande variant. Den här är galen. Jag tror att jag har en sån här kvar nu bara. Och jag, det är tyvärr inte en doft som finns permanent i Sverige. Men däremot så finns den permanent utomlands. Så att nästa gång jag är på en body shop utomlands så ska jag köpa någon sån här. För att det här är min favoritdoft tror jag. Så jävla bra. Och min hud älskar ju body shops body butter. Och den här är som sagt den allra bästa av dem allihopa alltså. It's the best. Nu ska vi se här hur jag ska rada upp allt på det. Sedan har jag den här har jag fått ifrån Trickle Moon. Och det här är Creamy Shower Mousse.
Och det här är alltså en duschgel, det är lite kvar men det kommer ingenting när man sprutar. Nu ska inte jag testa för det är inte duschen. Men de sista duscharna så har den liksom... Det här är lite chockad över att jag gillar. För det första så är det här i melonsorbet-doften. Och jag måste bara testa här i... Ah, det kom lite. Jag måste bara få upp lite doft. Det här är som, alltså... Den doftar så sött. Och så gott. Det luktar som vilken sån här melondrink ute på krogen som helst typ. Älskade denna. Och jag är chockad över att jag kunde tycka så mycket om ett så här mousse liksom. Jag älskade denna. Jag vill beställa en till. Och nu beställer jag inte det innan vi åkte till Göteborg. För att jag vill inte packa massa onödiga grejer när jag ändå ska flytta. Men alltså jag har skrivit upp den här på min köplista. Jag måste köpa om den här. Om den här produkten, alltså eller mer grejer från Tracklewood har den här doften. Så kommer jag köpa hem fler. För att, alltså den här luktar så himla gott. Och den luktar... mycket efteråt. Jag vet att inte alla gillar det, men den luktar mycket efter duschen och jag I love it. Så bra. Älskade denna. Så himla bra, verkligen. Det är mycket duschgrejer här den här månaden, men det är för att jag inte hade tömt där på ett litet tag och jag hade mycket slattar, du vet, bara en användning kvar och så jag försökte jobba igenom de sista veckan. Det här är i alla fall Monsoons body scrub. Jag älskade den här på alla sätt och vis. Den är bra, den skrubbar bra utan att irritera min, du vet, jag har ganska mycket såna här röda prickar. Irriterar inte den jättebra, doftar inte så jättemycket, jag måste lukta bara för det. Inte så jättemycket men ändå en doft. Lite såhär neutral, lite manlig nästan. Men jag gillade den verkligen. Men min stora pet peeve med den här jäveln, det är att när jag har duschat så är det så här över hela duschen. Så de här små korna, det är som, jag undrar vad det står här, vad det är. Jag vet inte vad själva korna är. De är små i alla fall. Korn är jätteskön på kroppen, men de där jävlarna. Och det sätter sig mellan kaklet och uppe på själva duschdraperiet och allting. Och jag bara kände, nej, orkar inte. Det är därför jag föredrar skrubba som har socker i sig, för det är liksom, det smälter ju. Jag gillade inte den för den anledningen skull. Synd, för att jag tyckte verkligen om skrubben, men alltså jag blev tokig. Och det tog flera veckor innan jag bara, vad i helvete är det som är i duschen jämt? Och då är de här vita kornen, det ser nästan ut som att det var mjöl överallt liksom. Väldigt störigt. Så att även om det var en bra skrubb så kommer jag inte använda den igen dock. Så. Sen har jag faktiskt tagit slut på en parfym. Och den är nästan slut. Men sista dagarna som jag använde den så bara kände jag, jag gillar inte ens den här. Så att jag sket i det. Det här är faktiskt One Directions parfym. Jag vet inte vad den heter. Den heter... Nej, jag vet inte. Det är One Direction i alla fall, kom ihåg. Den här har jag fått utav, där står det, One Moment ju. Och den här fick jag utav en vän i födelsedagspresent för något år sedan. Luktar svingott, väldigt såhär sött, lite såhär barnsligt. Men jag gillar ju det, desto sötare på saker desto bättre. Tyckte jättemycket om den här, men jag är glad att den är slut för att jag har väldigt mycket parfymer att gå igenom. So I'm glad it's over, men det var en fin parfym. Och jag behöver inte köpa några nya parfymer så det kommer jag inte göra. Sen vill jag bara prata om de här för att jag har tipsat om det här på min Instagram story några gånger. Jag använder inte direkt bomullsrondeller och sånt längre. Jag använder händerna eller tyg eller en handduk eller vad som. Men någonting som jag verkligen har tyckt om faktiskt så är de här från Tops. Den här tog ganska lång tid att gå igenom. Det är 50 stycken. Men de är stora bomullspads. Så att jag kunde använda då om jag till exempel har varit iväg eller ibland spelar in såna här Instagram tutorials typ. Då kunde jag använda en sån stor liksom till hela ansiktet och sådär. Jag tycker om att ha bomullsrondeller hemma. Även om jag försöker att dra ner på sån användning liksom. Jättebra. Jättebra kvalitet, de luddar inte av sig. Jättefint. Och jag tyckte verkligen att de här var så himla bra. Oh, jag kan ta med den här med för de är fan slut nyss. Yes, det här är också från Tops. Det här är deras cotton sticks with paper. Och det som är stora skillnaden med de här, jag kan lägga den här i bara. Det är att de är liksom hårda. Det är typ som att det är en träpinne fast det är då papper och liksom kartong. Så det är mycket lättare att använda dem. För att de här med plast i, vi ska ju givetvis sluta använda plast så mycket vi kan. Men de här med plast i, de flyttar sig så, alltså de är så sladdriga liksom. Och det är inte dessa från Tops. Så jag kommer aldrig köpa någonting annat än de här med papper eller vad heter det? Ja men så här kartong typ liksom. För att gud vad onödigt med plast. Som sagt, vi är ju alla medvetna om hela miljökrisen liksom. Och allt vi kan göra, många bäckar små liksom, om vi allihopa gör det. Och jag menar bara det att jag kommer behöva använda Tops. Eller någon typ av variant av det. Och de här med papper eller då med trä är så jävla bra.
Så himla mycket bättre än vanliga alltså. Amazing. Sedan har jag en nattmask och det här var min sista. Det här är Origins Drink Up Intensive Overnight Mask. Alltså, my boo. Nu är det nämligen så att Origins nyligen har gjort om sina förpackningar, trodde vi. Det visar sig också att de har gjort om den här. Så att Drink Up Intensive från och med nu innehåller alkoholer och massa annat skit. Så jag tycker inte att du ska köpa den nya överhuvudtaget, jag blir jättebesviken. Det här har varit en av universums bästa fuktmasker. Shit vad den här är bra. Men jag blir så besviken att de nu har gjort om det. Så det här är den sista jag hade i den gamla förpackningen och jag är väldigt ledsen över det. Väldigt besviken på Origins att de inte går ut med att de byter ingredienser. Jag undrar varför märken gör så här. Att när det är, alltså, det här måste ju vara deras hero-produkt liksom i hela Origins. Och hur kommer det sig då att de ändrar en sån produkt? Det är så jävla sjukt. Det här är i alla fall the best of the best. My friend, you will be missed. So many misses. Nu blev jag alldeles deppig. Jag har en duschgrej till, det här är Amicas Soulfood Nourishing Mask. Älskade denna så mycket. Den här räckte typ bara i två, kanske tre duschar. Eller jag tror att det blev två fulla. Men gud, nu ser jag att alkohol är de två första ingredienserna. Gud vad sjukt. Jag försöker ju hålla mig borta, men det kanske, ja, det finns ju alkohol som är bra. Och jag känner inte riktigt igen de här. Det är cetylalkohol och cetylalkohol, men det låter ju inte bra att de är de första två ingredienserna. Det låter ju jättekonstigt. Jag älskade i alla fall den här, mitt hår älskade den här. Hade tänkt att köpa en ny, men nu blev jag lite osäker. Nu vill jag googla ingredienserna. För att jag, alltså alkoholet torkar ju ut hud och allt sånt där. Det är klart att det kommer torka ut håret också, eller? Jag tror det. Hur kan man döpa något till nourishing mask och sen ha alkoholer som de två första ingredienserna? Ja ja. Oh, nu är det slut på plats här, vad jag ska ställa allting, det går bra nu. Innan den här videon så har jag precis liveat, så jag är lite trött i halsen. Det är Yves Lums cleanser är nästa grej. Älskade denna, jag har en ny. Det är den sista jag kommer köpa för de är så dyra, men de är så bra. Det finns ingenting, åh, luktar så gott. Det finns ingenting som rengör på det sättet, men alltså det är så dyrt, det är inte värt det. Men alltså, snacka om en lyxgrej. Vill du unna dig en lyxprodukt som du kommer älska, så är Yves Lums cleanser en av de bästa på marknaden alltså. Men som sagt, svin dyra. Jag har några såna här. Oj, nu blir jag ner lite. Jag har en till här i också. Det här är min nuvarande favorit ansiktsmask. Det här är Thirst Quench Hydrating Mask ifrån Skintology Stockholm. Mm. Wow, vad bra de här är. De har också nyligen släppt Hyaluronic Acid Serum och en booster som jag börjar testa nu. Jag återkommer med mina åsikter om dem. Men alltså wow. Om ni vill ha en sheet mask som återfuktar och gör eran hud som ny inför något speciellt, det här är dem alltså. Jag har också gjort slut på en serummask ifrån Mask Plus. Super super bra. Och en sån här Gunnery grej som jag använder för att ta bort swatches och sånt. Sedan har jag en mascara ifrån Pixie och det här är Lash Lift 188. Och det är alltså två mascaror i ett. Det är alltså mascara den store och så den lille. Och det är liksom i ett då, så man skruvar i dem i varandra. Jag gillade denna, jag älskar den inte. Jag älskar ju Lower Lash Mascara från Pixie till underfransarna. Jag vill köpa en sån istället. Jag trodde att den här skulle ersätta den lite, så att man då kan använda den här lilla. Men jag saknar ändå pluttiplutten från Pixie. Så den kommer jag köpa ny, inte den här. Älskade dock själva formulan, men jag tycker inte att det är värt det här. Alltså, den här delen liksom. Sedan har jag tagit slut på min ögonkräm, det är Ole Henriksen Banana Eye Cream. Gillade denna som dagögonkräm, men på nätterna vill jag ha någonting mer. Så nu är jag på jakt efter en ny eye cream. Jag har skaffat en ny, ni får veta det lite senare. Och så, men jag gillade den här men som dagögonkräm under typ smink och så. Inte för att verkligen, du vet så.
handkräm från Apoliva, den var okej. Jag har en Lumene waterproof makeup remover, också bra. En waterproof sån här remover är vad det är liksom. Jag har också ett Garnier Skin Active Micellar Cleansing Water. Super kanon, super super bra. Det här är ett maxiformat, älskar denna. Men jag föredrar Biotherma nu för tiden, så jag har slutat köpa de här. Men jag har en igång i badrumsskåpet nu, jag har en i mitt kit. Jag har så, alltså de är dryga, jag använder dem inte super super ofta. Så att jag, ni, de kommer dyka upp mer. Älskar dessa, med mina känsliga ögon. Gillar verkligen Biotherma, even better. Men det är riktigt riktigt bra. Sen tror jag bara att jag har en enda sminkgrej den här månaden. Om det är någonting mer som har tagit slut, så kanske jag redan har packat det eftersom vi håller på och flyttar. Men då kommer det bara i senare empties, för att vi kommer ju rensa sminket och allting givetvis. Men jag har tagit slut på Lumines Matte Control i färgen nummer 0. Den är nästan slut, alltså jag vet att det syns här att det är lite produkt kvar, för det är en genomskinlig flaska. Men det är så lite att den bara pruttar när jag trycker ut, så att jag, I call it finished. Jag har för mycket foundation som ändå aldrig kommer ta slut, så att I'm okay with it. Det här är ett av mina absoluta favoritfoundations ever. Den är super super fin på huden. Jag har en kvar i färgen 1 och jag älskar den. Så himla bra, alltså. Jag tror att det var allting för den här månaden. Det blev ändå en väldigt lång video, över 15 minuter lång. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon. Om ni gillar ögonlooken så har jag gjort den i smink och skönhet när jag liveade, så att det kommer fler lives där. Om ni är sugna på att kika dit, så spring in i min Facebookgrupp och titta. Nu ni, så är jag så trött. Klockan är sent, så jag ska gå och lägga mig. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Ha en jättebra dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!